och välkomna till Stöcke. Idag är det lite svalt i luften. Temperaturmätaren visar minus 25. Men det finns ingen anledning till oro, för att jag tänkte visa lite tips för hur man håller sig varm. Tips nummer ett är att klä på sig ordentligt. Jag har till exempel underställ, jag har byxor, jag har tjocktröja, självklart har jag en mössa på huvudet och även tjockestövlar. Tips nummer två, det är att röra på sig, och man kan klippa lite mer på skorna. Man kan slå brasor. Eller så kan man dansa. Tips nummer tre är att ha med sig varm dryck. Jag har varm choklad i min, men det funkar lika bra med te eller kaffe. Skål!